bra. Ta inga fula ord nu. Okej, nu går vi live. Jag fick en BOE innan när jag dödade lite mobs här ute i, och questade lite. Jaha, nice. Vad var det för något då? Jag skickade dem där i då ska riktigt jag... sjuka hands for rogues eller druider. Mm. Jag syns man är level 70 då ju. Ska vi höja alfa lite till här? Upphålla på 60. Hallå! Det är på ditt på sladden. Har du säkert kunnat trycka mot snurr? Ja, den är säkert lite snurrad eller någonting. Men jag menar att du har råkat snurra på den... Ja, just det. På den lilla dosen. Ja, så att du kan höja den så kommer du höras mer, vet du. Maxar han den nu. Snart kommer så. Woof! Kommer det är lite stor skillnad. Nej, men du får vara lite låg. Du har ändå inget vettigt psycho för. Nej, precis. Ska du säga något kul för du vill höja rösten, menar jag. Ja, för det gavla led. Jag vill göra det då. Låge. Är det han Lågestorm? Lågestorm. Var han inte leja till han? Nej. Ska vi vara snälla till Koffe. Jag har så jävla mycket grönt. Vad fan kan man sälja det på AH? Eller vad fan ska man göra? Jag tror att du ska ge det till Emil så han kan disenchanta och sen så bara går du till honom och säger jag vill ha en chans så måste han ge det till dig enligt lag. Ja. Så jobbar jag i alla fall med Emil. Jag vet inte, vad heter hans gubben nu på denna sa hon? Ingen aning. Hey. Han kommer kanske snart eller? Han sitter och spelar Balloons Tower Defense. Fan vad deppigt. Hur mår han? Balloons Tower Defense 6. Till och med. Lyssna här då, grabbar. Oh. Oj. Vad gott det lät. Mm. Jag dricker den med tvåhandsfattning. Vad gulligt. Ska du jobba imorgon då, Hampus? Eller varför lät du så ledsen som att du inte fick? Nej, men... Jag har inte tänkt på det än, bara. Ja. Det har du gjort. Du är alltid snabbast på sånt annars ju. Typ så fort du kommer hem så bara knäpper du. Ja. Ringer hem. Knäpp ja. Till mig. Ölen ska vara färdig när du kommer hem. Jag hörde hur jävla många dubbel whisk du han klämmer när du flög till Malaysia. Ja, det var lite räddningen. Så du supte ner på planet? Ja. Det gjorde jag när jag åkte hem från Bali. Alltså. Jag var helt själv. De andra stannade en vecka extra. Så jag bara, jag ska bli full. så att det blev svinpackad på flygplanet. Sen hade jag tre säten för mig själv. Så jag bara la mig över hela skiten. Totaldäckade. Gud vad du måste ha varit berusad. Jag ska kolla på glovesen du fick. Oj. Jag var lite bakfull när jag vaknade. De är fina, Teo. Ja. De är grymma, de. Jag fick en blå BOE också. Då fick jag ett jävla cloth chest med 47 intellekt enbart. Det är ingen som vill ha den skiten. Nej. Det är typ som den här. Hej. Hej, Emil. Men det är samma med de glasen, Teo. Alltså, man får ju... bättre än det i quest-items. Så det är ju ingen som kommer vilja ha det heller, tyvärr. Är det bättre i quest-items? Ja, men kolla, vad var du själv har fått? Ja. Har du ju för sig sant i? Nu är de här mail, men det finns ju motsvarande leather också som man kunde välja. Ja, just det. Så det är en som heter Grumblemort. Kenta Knäckt. Vilka quest har ni gjort? Jag har lite quest kvar här i Den och Valesh. Jag har... Vad fan har jag kvar här? Foot of the Citadel, Source of Corruption, Messenger to Thrall, Aurelians Mistress, Report to Sarai. Ska vi göra Foot of the Citadel? Den är ju lite bökig jag själv ju. Ja, visst. Hej alla som tittar. Efter Demonic Scry, eller fan det heter. Ja, men den är rätt lätt att göra, Demonic Scry, så gör du den och hänger. Ja. Hur mår du då, Emil? Kanon. Hallå, EP. Spelar du Bloons?
Ja, jag behövde slå ihjäl en timme. Så. Vad heter din gubbe här nu på den servern? Vet inte. Jag har inte loggat in. Please do, so I can send you lots of green items. Jag har inte hunnit spela någonting nu. Vi har ju tagit oss en free transfer från vår gamla server till den här. Men Hampus som är Mr. Big Floppy här på level 80, han är så nöjd. Han har så många vänner nu att spela med. Faktiskt. Ja, ja men det var så dött på stackars Indu. Mm. Det är så roligt nu för jag hoppar in i en raid här. Kör igång, Koffe. Och de vet liksom om att alla som är från Jindu är det de med dålig high level. Alltså de som har ingen gear. Så alla måste, ja alla Jindu refugees, gå hit här och gå hit här. Kallas ni för Jindu refugees? Ja. Fan vad sött. Så det borde vår guild heta tycker jag. Vad är det för något sa du? Jindu refugees. Sätt igång en Koffe. Då snackar man. Ja, håller på. Oh, alla add-ons resettade. Ja. Extremt kul var det. Ja, du heter samma fortfarande. Yes. Okej. Bartender av. Otroligt smeknamn, Härsurfhampe. Jag vill vara tydlig med vilken Hampus du var. Jag skrev han i beskrivningen. Härsuf Hampe. Vad äter du, Timpo? Gissa. Godis. Hyggt. Ja, det är faktiskt en väldigt stor regerad penis som jag har i munnen just nu. Åh, gott. Snaskar på. Saltade jordnötter. Som jag har fått höra är det tråkigaste man kan köpa. Ja, må. Faktiskt. Man blir smal. Ja, otroligt smal blir du. Din död dum jävel. Jag har börjat dricka en extra Coca-Cola Zero om dagen för att gå ner lite vikt. Ja, det är smart. Tack. Ja, du hoppade över light och nu gick över till Zero istället. Ja. Jag är kille ju. Svart burk. Tjallingling! Det var ju så det var i marknadsföringen ju. Light var för kvinnor och Zero var för män. Det var därför reklamen i början var så himla cool. Ja, ja. Men då var det ju... så linor ner från luften i en helikopter. Och ja, bara... det var ju någon snubbe i den lägenheten. Plötsligt så liksom kunde han få tjejerna. Och andra Cola Zero. Alltså... jag måste lägga ut allting på baren sen igen. Och WoW är ju ett väldigt långsamt, mysigt, sitta och snacka skitspel. Jag tror du hade gillat det. Jag hjälper bara Koffe med prequest här, Theo, sen kan vi köra. Yes, boss. Får jag också vara med? Ja, kom. Jag ska bara lägga ut grejerna på min bar. Du har ingenting på 1, 2, 3, 4, 5. Jag har ingenting på någonting. Eller jag har allt med det i huller om buller för jag hade add-ons till mina bars. Och nu är det... Fick kritik här nu för att jag åt jordnötarna med sked. Men jag är ju ingen bar. Det är skitsmart. Jag sitter ju här och ska ta på mina extra 5-prylar sen. Jag kan inte göra dem helt klibbiga. Man får inte vara dum. Ja, oh, nej, jag är inte dum heller. Ja, du fick fan! Jag kom ju hem, men... Koffe är klar. Jag mötte upp... Lella i vårt närmaste... shoppingcenter här med Ted. Vid
5, åkte hemifrån, kom hem närmare 8. Ted var helt slut, jag var dödshungrig och dödstörstig. Så när Ella hade, ja, vi hade bytt blöja, pyjamas, borstat tänderna på honom och sen bara, alltså, nu får du lägga honom. Alltså länge sedan jag öppnade en öl så fort. Jag bara, jag blev så törstig när barnen ledsna. Jag vill bara göra honom glad. Öppna en A-ball. Okej, okay, jag har bindat 6 spells. Jag är redo. Det var lite väl många kanske. Du behöver bara blizzard. Mm. Ja, men så är det. Så vi ska döda Force Commander Gorax. Och sen ska vi sätta en jävla banner på honom. Och sen kommer den ännu större kille som vi ska pryla. Jag körde den, poppa alla coolons på den första killen och bara fuck yeah, jag solar detta. Släng den ner bannern. Vänder mig om. Då gjorde jag. Nej, det var en större kille. Så står det 6 man och glor på mig. Tjena. Och då bara trycker på F, fail death. Skulle Teo med och koffa mig? Vi är en annan grupp. Boy. Nej, jag sa det. Det är chill, man. Du behöver inte be om ursäkt när du bara får svar på en fråga. No, lokal, län. Hallå, ja. Vad härligt att vi är i samma level nu allihopa. Mm. Ersätt, skriker jag. Ersätt. Var är den här jävla klät? Eller varför, nej, vad fan heter den? Ja, ja. Kargat, menar jag. Precis, man skulle heta klät. Var är Kargat? Han är inte här ju. Hon har dödat henne. Jag rensar upp lite. Head of hand of Kargat. Han är inte här den dumme jäveln ju. Åh, oh, är den dumme fan? Han är här. Nej, det var Drillmaster och Sorok. Det var någon annan elit. Jo, men det är den vi ska ta. Gorax, han är här inne. Bortar vi dig då? Ja. Då är vi er. Låt för igen. Är du klar? Jag kör på. Är Emil här, eller? Närmar mig. Ja, vi dödar honom sakta. Men jag är klar med det, Christer. Ja. Ska vi få röra Crusader av varje gång? En bra aura ändå. Ja, ska vi röra. Har inte alls det. Sätter någon banner på honom? Jag kan göra det. Bam! Kolla. Kom då. Kom då, vad ska ni göra? Vad ska du göra åt socken? Au! Aj, så fan! Tank? Idiot. Mitt pet har ju groundat. Jag fick aggro på Kaga till honom. Kolla, fick man då? Kama. Var det något mer skit man skulle ha? Nej, den var klar nu. Ja. Man lämnar in det, för jag vet att vi får en follow-up här nu som vi kommer ha in i de slave pens och sånt skit. Jaså? Hej Albert, vi vinner. Hoppa in och gör en gubbe, ska vi lära dig.
Da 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 da. Oj oj oj, vilka grejer. Oh. Brawl. Pop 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 pop. Så låt ta hemma nu. Ja, ah, vad är det för skit? Hä? Ja, inget regler. Det fick jättebra grejer. Fick jättebra grejer. Ja, han var ju som heter Ubo Kawai. Fyra bara grejer. Ubo. Loktar. Ska jag sälja lite skit i den här killen? Oj. Strength. Är han bank här? Nej. Wow, vad jag hade mycket mats. Fråga, har ni de här questen som är söder om Falcon Watch? Hall Eshi Scroll och lite sånt. Länkar dem. Magic of the Arakurawarawakaraba. Jag tror jag har gjort dem nämligen. Ja, de har jag gjort. Aha. Har ni... Kan man köpa sockets här någonstans? Sådana billiga? Ja. Fan är det det? Här är questen jag har. Det är inne här någonstans. Inkepon, kan du köpa gems? Så var det. Pissdåliga då. Jaja, men jag är bättre än att inte ha nona. Men inte så farligt dyra på AH faktiskt. Nej, men jag kommer att byta ut skiten direkt. I'm looking for some special goods. Fy fan vad jag får gear. Sjukt. Ja, en som har Ravenlord redan. Sjuk jävel. När ska vi starta en guild då? Vi har ingen guild nu längre. Då fixar Nicky-picke. Och köp, Niklas är på GM. Den killen står ute. Snett åt vänster om du kommer ut från huvudbyggnaden. Nu är vi inte överens. Koffer så i innet. Nej, utanför innet. Du går ut från innet och så håller du, slickar du vänstersidan av stigen så att säga. Wow. Viktor, vi har skrivit här är gemvändaren här inne i innet ju. Vi har skrivit ut vilken server vi spelar på inne på Discord för våra medlemmar. Du är medlem så det kan du se där i kanalen som heter WoW Classic. Blomma. We need to have bloom. Ja, bra sock, vilka... Jag är färdig med typ alla quest här. Jag ska ta där Ruins of Shannar nu, tänkte jag. Vad är den? Men jag kan hänga på dig där ju. Ja. Jag har en del. Jag ska dra lite Ravagers och skit också. Ska jag göra. Ja, du ska ta en sån som Pet också. Är de bättre? Gör en instans. De är extremt grymma. Jo, det är klart vi ska göra en instans. Ska vi gå till Sangamarsh och... Ja, annars så har vi ju... Vi kan ju leva och göra Blood Furnace. Jag har quest där inne. Har du inte gjort den? Nej. Då gör vi Blood Furnace då. Ska vi ha den då? Gör den LF. All mortals will perish. All mortals will perish. Ja, det är kvickt. Ja. Då vänder jag om här nu då. Det var ju på plats för Simon. Lezim. In med de kuddar. Ska alltså transplantera hår från kuken upp på huvudet. Vad har ni i glaset? Det är ju löningsfredag idag. Ni kanske alla är det på bättre humör när kontot är påfyllt. Det blir man. Då rekommenderar jag att ni går in på slash.gg och tömmer lite grann. Får hem lite härliga grejer. Jag dricker just nu ur ett glas med en mås. Jag med. Jag också. Trevligt.
Oj, nu är det fight. Jalla. Är inte... I helvete. Är inte resten. Vad var det nu vi kommer in där bland för oss? Rätt upp i luften. Summa den. Kan ni... Tack. Va? Rätt upp i luften. Upp här. Ser du vad jag är? Där är den ja. Det är hålet med tänderna. Hålet med tänderna. Tänderna. Det är ingen superkul instans denna. Ni har levt i paradiset innan. Nu ska ni leva i den grå vardagen. Och det är den som är jobbig. Det är den som är jobbig. Jag kaffe vill ha mig sen, ja. Tack ska du ha, Lance. Välkommen som chef. En chef? Han blev chef. Han blev medlem på kanalen. Han blev chef? Han är chef. Jag ska tända ett ljus här nu. Glöm inte tända ett doftljuskilla. Alltså jag har fått might och wisdom. Vad är det för? Vad är Kings jag skulle ge dig? Ass! Jag är... I'm done, så att säga. Trada mig, Emil. Eller du har en Kings. Trada mig om du vill någonting. Åh, du är så jävla dryg. Bara för alla mages tror att man ska ha någonting av dem. Herregud, varsågod, säger jag bara. Tack. Idiot. Här kommer gå kvickt, Båga. Brukar jag det när vi är fyra stycken i en grupp, plus en random. Förutom den där Shadow Priesten som botta. Då fick man skit länge där på den. Till slut. Taskigt, men sen insåg jag att jag hade rätt. Sen till slut så insåg ni när ni faktiskt tittade på något annat än era jävla castbars. Men det, såg ni att... Du har så mycket mer tid att göra sånt eftersom du bara trycker på ett. Jag tror ändå att jag har fler actions än vad ni har, om jag ska vara ärlig. Men jag förstår hur ni resonerar. Så vad har du bindat? Gör vatten på två år eller sånt? Fyran. Faktiskt lägga ut. Vad fan är Frost Firebolt? Hallå? Vad är det? Hallå, ja. Lag of the Life. Fan vad gött att se någon som bara sitter och lirar med polarna för att det är skoj. Man måste ju inte powerlevela och köra en game direkt. Eller hur? Hjärtligt välkommen. Hör du det, Hampe? Ja, just det, Hampe. Hör du det, Hampus? Jag är på utomlands nu, borta två veckor, hemma en vecka och spelar dygnet runt. Ja, eller väl 80 på två dagar. Jag tror du jobbar på vardagarna, men jag hade tydligen fel. Ja, vad vill. Ja, det är tydligt. Jag måste levla upp nu fort, så att jag ska vara borta i två veckor. Så levlar upp till level 77. Ingen, inte jävel, kommer över. Men vad hände, jag trodde att ni skulle spela. Vi måste ju inte glömma. Fan. Happy wife, happy life, som jag brukar säga. Ja, jag har blivit av med Frost Firebolt. Jag kan ju leva och gå och lägga mig. Ja, jag har faktiskt det. Spelstil och han Warlocken där. Tack. Ja, det hade varit kul. Det kan fixa. Det hade varit coolt om jag var level 70, hade jag gjort det. Counterspel menar jag ju såklart. Jag var AFK och letade efter Frost Firebolt. Men du spelade Clayt, gjorde jag. King, tack. Men vad fan, var är den på riktigt? Kolla under Frostfire-tabben. Det finns bara Frost och Fire, inte Frostfire. Det ligger säkert under Arcane. Åh, vad ledsen jag är. Ja, den ligger i Arcane. Nej. Vad är jag? Jag vet faktiskt inte. Den är ju, jag har blivit bestulen på den. Du har inte tränat den, du har inte råd förmodligen. Ja, men vad fan, jag har ju på förra servern hade jag ju den.
Ja, du fick ta... man fick göra uppoffringar, Emil. Jag glömde Frostfire-bolten, men boken ligger kvar på Jindeo. Hämta din spellbok på Jindeo. Du får betala 500 spänn. 250 dit, 250 tillbaka. Vilket jävla skit! Har du gått och blivit lite förkyld? Cooldown period också. För ja, jättekul. Fan vad jobbigt. Det är lugnt. Det är ingen sån mansförkylning nu. Nej, men jag... Nej, för att jag har inte klagat. Så då är det väl inte det, tänker jag. Nej, det är det faktiskt inte. Men vad gillar du på det? Vad är det, Emil? Det är frostbiten, han ska ju disenchanta ju. Går fan fortfarande, fattat det. Koffe, snälla du, kom in i matchen. 60 levlar. Vem var det som, slog sig själv på stjärtarna? Jag hörde det ljudet. Som ligger död då. Men alltså, du har kommit åt när jag var knappt kommit till att sänka din mic. 100%. Jag har haft det på 100% innan, jag har det på 160 och du är ändå låg. Nu vet vi hur vi har det med dig, Tim. Men jag har höjt nu. Jag fixar det. Ja, det, ja, det är på 200% fortfarande. Då gillar du mig, ha mig högst i så fall. Emil? Ja? Lite vatt och snälla. Lite vatt, ja. Oh, det är sånt bra i vatten. Ja, denna gången fick du inte det gamla jag hade liggande. Oj. För lång sked. Förlåt. Mm. Hey. Ah, oh, oh. Jag har en giltabard som är helt grå nu eftersom vi inte har någon gilt på den här servern. Och så jag. Oh, akta nu minor. Jävlar! Heala mig. Ja, det är de där jävla technicians. Jag är silenced. Fuck. Ims pet sprang in i en mina och sprängde mig. Ja. Ah, jag skulle ju tryckt in på Leon hand. Fan, vi dog med alla cooldowns uppe allihopa. Aj. Det är ändå imponerande. Vad fan hände? Vad ska man göra? Vad är mina? Vi skinell. Ja, det var lite nobigt av oss faktiskt. Ja, vad fan hände där? Låser du detta, Koffe? Många minor. Jag inte. Och så sprang vi dem. Kan man springa 14 mil? Oh my god, vad ja. Okej. Okay. När halva partiet är nere under 50% HP på en halv sekund så är det lite jobbigt. Mm, då finns det möjlighet för de inblandade DPS-erna att trycka på sina defensiva cooldowns. Vilket jag inte tror någon av oss gjorde. Jag hade helt glömt av att de hade sina jävla proximity bombs technicians. Ja, jag sa akta minorna och så ställde jag mig bredvid en och så sprang Tims pet in i den och sprängde mig. Inte och han tog ju 20% skada och jag blev one-shotad. Skit gick och skit. Skit. Jävla skit. Nu är vi skinell. Vadå, ska vi ner här? Du måste springa över runt hela tiden för den... Ja. Jag har aldrig dött innan så jag har ner sagt bättre koll alltså. Jag har dött många gånger, de minorna och jag är min nemesis. Alltså jag la ut en frost trap, det är min cooldown. Ja, nej, ja, precis. Sen var alla ni döda. När vi skinell. Men det var kanske healerns fel då, antar jag. Ja, 100%. Absolut. Imorgon kommer en jätterolig video. Jag var dåligt förberedd. Läste ni vad Danny hade hittat? Ja, så sjukt. Sista check. Jag och Ella tittade på videon igår och då ska vi ha samma lite korrektur på den. Och sen så exporterade han ut en final version och idag och skickade till bland annat hon som var med och filmade då på Kockum. Och de bara, fan kanon, jättekul, posta den. Och sen så när Danny tittade på den idag till middagen så såg han att när han hade blurrat våra kukar så var det tre kukar som hade lyckats komma igenom ändå. Det var Theo, Danny och Björn som var nära på att visa snoppen på YouTube. Nu var det åtgärdat. Ja, jävla...
Kommer en liten mångkamp imorgon på YouTube. Det var jättekul. Emil är kameraman. Ja, jag var jättenervös. Tack. Det var kanonbra. Du zoomade till och med in jättebra på Koffes skärm och han tog upp Instagram istället för engelska. Ja, kanon. Jag trodde Koffe skulle slå mig där ett tag. Kommentera till och med att han får till och med kameraman gå in och hjälpa Kristoffer här. Ingen av oss skulle visa honom var han skulle scrolla för att hitta rätt grej. Åh fy fan! Kan du buffa ditt petos för helvete? Så du? Kan du buffa ditt petos? Ja, har ni inte gjort det innan? Kings och might på den jävlen då. Ja, fick king och might och might. Vi kan might och might. Might och mig. Ja, det blir kanske så Tim att jag får. Oj. Jag får arbeta under hockeyvideon också. Är det så? Hur är det med knät? Ja, det ser inte bra ut. Är det så kass? Mm. Jag ska faktiskt dra på ett par rollerblades här i början på december och känna lite på det. Ja, men det är väl bra. Jag vill så himla gärna. Vad en jävla dålig rekrytering. Ja, jag ska nog faktiskt smygträna lite på skridskor. Ja, det kan du fan behöva. Ja, det tycker jag du ska göra. Jag har en kollega som spelar hockey så han har lovat att vi ska... Men i Teo, i ditt fall inget kompisar emellan. I ditt fall så räcker det att du pratar om hur man gör. Vadå? Ja, du har inte förstått principen ens. Vad menar du? Du har inte förstått principen hur man gör. Han menar att du är så pass dålig att du behöver inte så många lektioner. Du är praktiskt tränad. Du behöver bara tänka på hur man faktiskt gör. Så kommer det bli mycket bättre. Ja. Alltså, jag kan ju säga att du kommer inte starta som försvarare i Team Tigers denna gången till. Påstår du att du har rekrytering? Jag har två nyförvärv som jag har tagit från Danny Dragons. Det är Hampus och Emil. Oj. Vadå? Du kan inte bara ta så? Du får ju förhandla kontrakt. Ja, vad fan? Ja, utan den övergången så har vi kontrakt. Oj, stridigheter och laget redan. Oj. Det är ditt lag, Teo. Ja, vadå? Det är ni ju inte. Vill inte vara med så hittar jag någon annan som kan tänka sig. Ni bara gnälla nu ju. Ja. Klart vi gnäller, Teo. Såg du förra matchen? Nej, men det är lite så i draft. Ja, men det kan vara inte så konstigt. Har vi blivit draftade? Jag kan lugna er med att säga att Habba har bytt lag, så att ni kommer inte behöva spela med honom. Det var som fan. Spelar han på båda laget, så att säga? Ja, det gör han. Spelar för andra laget, men så här så, om du förstår vad jag menar. Ska Tim och jag ha bak. Helvete vad jag kollar min DPS. 1,2 000. Det är för jävla skräp som droppar. Oh, jävlar. Oh, nice. Men fan, frågar om den ens är bättre. Minus 35 attack power. Plus 14 agility. Minus 14 critical strike rating. Nej, den är inte bättre. Fan, du och jag ägde ju, Tim. Du och jag? Alltså, det kan vara för dig DPS. Nej, inte current fight. Overall är han. Måste ändra min lista. The Hello? Maker. Du slog mig med 1%. Va? Skämtar du? Jag hade 33% DPS av all skada. Du hade 22. Deacon hade 25,4. With the Maker. 28 enligt min. Fast det stämmer ju inte för jag kastade allt det Arcan Explosions då. Och det gjorde jag inte. Okej. Där kommer patrullen. Okej. Det fixar du, Teo. Jag krittade med allt jag kunde kritta med i den fighten. Jag har nu aldrig haft så bra DPS. Nu är det ena då? Jag har 32%. Ja, exakt. 842 DPS. Jag har lutat 100 guld. Vilket achievement, så nice. Jag loggade in på retail idag.
så att jag hade 1,2 miljoner guld på min präst. Är det mycket, ni andra retail guys? Nej. Inte? Ja, det är okej, men det är... Det är okej. Du är ju miljonärmannen. Ja, du kan köpa typ de bästa BOE:sen nu i början på nästa expansion. Typ. Du vet ju om att det är mycket också eftersom du har köpt varenda guldmynt du har i inventory, så att... Ja, men på... Du vet på... ju vad det är värt i riktiga pengar, så att säga. På retail har jag nog köpt varenda krona jag har faktiskt. Ska du inte använda dina elixir du fick av mig, Emil, eller? Emil dog så har jag glömt att använda. Ska du sälja dem sen? En miljon guld går rätt snabbt när man raidar. Gör det? Ja. Kändes jag mycket där i baggen liksom. Potions, inflation is real in WoW as well. Mm-hmm. It's this. Wow, wow. En mobbare. Akta mig nu då, för jävel. Vadå fel ork? Ska vi inte döda honom då? Jag hoppas... det är med när jag springer och backar jättesnabbt. När jag backar snabbare än vad du springer när du är på upploppet med kameran i morgondagens video. Vem då? Jag? Nej, när Theo är från cyklingen mot ölen. Ja, men det var inga, det var tre brutna killar som kom in sist, kan jag säga. Du har en diskar. Nej, just det, man fick inte springa. Nej, det var väl jag som sa fel, Theo. Det var inte i min mening att försöka förstöra något för dig. Då får du faktiskt lugna ner. Där blev jag nästan fyra ju. Ja, det var gång som gällde bara. Jättekul. Jag får drunkna i ölen. Är det, alltså det, jag tycker faktiskt att det är helt rätt att säga så. Att man håller på att drunkna när man ska släpa. Ja, det, man gör ju det. Du får öl rätt ner i lungorna. Ja, det blir ju så. Kroppen vill bara ha luft, men nej, man vill inte själv, vill man ha öl. Grattis. Fangar du exakt samtidigt som mig? Jo, det kanske. Kroppen vill ha öl, men hjärnan vill ha öl. Nej, kroppen det sjukaste vill ha luft, hjärnan vill ha öl, som jag sa. Beacon of light. God kväll alla som tittar nu. Är vi över 100 tittare? Oj, oj, hej! Nice! Hallå alla glada! Hallå! Alla som dricker öl, skriv 1, 2, 3 i chatten. Passa på att dricka fort nu innan bussen kommer. Ah, vad fan! Kom, jävla menia. Jävla menijäveln. Jävlen. Jävla menijäveln. Det är länge till bossen kommer och vi ska först slåss mot de här jävlarna. Nej! Vilken dum jävla uppmaning att skriva 1, 2, 3 i chatten för att man dricker öl. Ja, fruktansvärt. Men bra, nu får vi lite engagement på vårt konto. Det gillar ja, exakt. Algoritmerna, Emil. Exakt, du vet, man har varit med förr. Och ni snart hållit på med podd ett år ju, Herrsurf. Japp. Yep. Det vet man, för snart är det nya. Ja. Yep. Mina kollegor tycker att det låter lämpligt att vi ska köra säsong 1 och 2. Jag håller inte med. Vad spelar det för roll? Mm. Det var en tanke. Det är en dålig jävla pisstanke. Det är bara för att de vill ha koll på veckorna ju. Ja. Vi hade ni kunnat liksom sitta där så, okej, nu är det avsnitt 16 i säsong 2. Nu vet vi att det är vecka 16, jag kan ändå förstå dina kollegor. Viss tanke. Men sen förstår jag att du är ledaren i gruppen, så då har du lite starkare åsikter. Han ska inte rösta väg upp på 3. Så är det ju. Nej, det är ju så, men... Det blir lite mer möjligt. Ja, men exakt, så är det ju. Men alltså, grejen är den också att... Men fina de ju, Emil. Kan du ha runt dina handleder, inte sant? Jo, det är faktiskt jättebra. Oj. Ska
ska han dö. Den jävla fällgårdbruten. Kolla, titta, han tänker bara på DPS. Sen tar han alla de små jävla impsen. Herregud. Hörs inte där nerifrån på det. Du får skrika högre. Jag hör inte. Jag ligger snart efter healern här. Pizza, ska du beställa äcken? Nu? Jag äter pizza idag. Vissa har en helt uppfackad dygnsrytm. Vad fan skaffar ert liv? Jag är på dö av hunger för att vi inte hade ätit klockan 8 idag. Då brukar jag ändå grunda med en macka när jag hämtar till klockan 4. Extra krutar på den fighten så man inte behövde skämmas. Jag hade ingen aning om att Hunters var så bra på AOE DPS. Ting. Jag tror inte du spelar den bästa specken heller. Bismas. På det här så att säga. Nej, så är det kanske. Men den ska vara den bästa för level har jag hört. Japp, överlägset. Jag tror det är den bästa i spelet. Bästmästare. Bästmäster. Odjursmästare heter det. I maxplay kör de flesta survival. Ja. Det är för att det är den bästa. Och PvE-content. Jag står inte här uppe, ni jävla annihilator. Närmar dig. Jävla idag börjar jag. Börjar jag bråka med en vaktmästare? Ja. Men de kan vara mackgalna, de idioterna. Ja. Han tyckte att jag skulle byta en toasits hos en hyresvärdigt hus som vi har lämnat över till honom för 6 månader sedan. Som hade gått sönder. Så du till honom, fuck you. Och så, alltså det är ditt hus. Inte mitt. Jag kan inte hjälpa att dina hyresgäster skiter sönder toan så snabbt. Valla. Exakt. Exakt. Du får inte låta sådana fetrövade jävlar hyra ju. Snutt eller snattad. Den här instansen är svår ju. Du var faktiskt vår första wipe någonsin i en dungeon sen vi började levla de här gubbarna, kan du tänka dig? Vi har inte dött annars ju. Kolla han. Han har den jävla... Oj, sorry. You fools! He'll kill us all! What is this? What have you done? You ruined everything. Alltså får man inga prockar då är man inte med i toppen på dipsen, det kan jag säga. Nej du. Plus ett. Vilka jävla bröstkorg du fick. Den har jag redan pummi. Så jag pågar. Ska vi göra någon av dem i Sangarmarsch eller? Ja, jag ska bara droppa in dessa två questen. Tror jag jag dingar 63 och så. Åh helvete, hur stavar man det? Sangar. Jag har nog inte alla quests som behövs, men... Bra exp ändå. Bra slagen. Har inte han leveling gear på sig, den jäveln? Nej, det hade han inte. Det var de körde som ser bra ut som de. I läder. Nu gissar folk på att du är elektriker, Emil. Jaså? Varför det? Varför ska han ha göra med toasitsar? Hallå? Mycket öl har ni druckit. Hallå? Ja, hallå. Hallå. Toastol, det där måste vara en elektriker. Aldrig hört en elektriker som har behövt byta en toasits.
Nej, jag har aldrig hört en elektriker som har gjort någonting. I så fall hemma då ju. Och Hampa, har du aldrig gjort någonting? Nej. Du Hampa, jag ska sätta upp en taklampa. Kan du sätta på den där lilla lampsladden som man ska ha till... Kan jag, men jag tror att den rör ut själv. Kom gärna upp. Nej, men jag slänger mig i bilen. Ja, tack. Har du tagit en öl, Hampa? Vänta. Du. Vad tar du? Du är säkert så tryhard att du inte ens har hämtat en öl till dig själv för att du ska spela. Du måste ha utrustning. Som en närpolis och ha en hoj. Kan inte du länka den bästa utrustningen du har på dig just nu? Jag vill gärna ha det i DM, tänk. I Whisper. Ja. Mm. Jag får veta satsa. Jag kan länka det jag har fått idag. Mm. Tack. Det är så missvisande nu. Hur mycket du än skickar. Jag har sett dig online. Jag har jobbat hemifrån idag. Bang. Och du spelar 7-4 idag. Ja. Pauldrons of the Abandoned. Oj. Tunic of Masked Suffering. Oj. Gloves of Calculerad Risk. Oj. Men helvete vad mycket, vilket gear du har. Det fick jag idag. Star Enhancement eller? Ja. Mm. Jesus Christ, vad coolt. Eller kör du sån Looking for Raid, eller det finns det inte än? Jag puggar. Alla är fullkittade. Ja, du bara hänger med. Ja. Du är bara en Jindu refugee, det är bara hänga på. Jep, jep. Jag ligger långt ner på DPS. Men de har räknat ut att det gör ingen skillnad om du är med eller inte. Ska man ta sig in i mitten där och ta lite wanted poster och sånt? Va? Har du gjort Nax? Det där är nu. Det är roligt. Alltså, men det är dock snack om att när nästa raid kommer ut, så när du gör HSS och sånt, så kommer de här rewardsen komma och då får man Nax gear typ. Nej, jag är lite sugen på retail, inte ni det? Jag känner mig egentligen rätt så färdig med retail. Men man vet aldrig. Det ser så himla bra ut. De har tagit bort alla skitsystem och sånt. Och gjort om alla UV och allting. Det ser ut som de har försökt. Så att de faktiskt har gjort någonting åt alla problemen. Det skulle verka jättejobbigt. Det verkar jättenice. Det är dessutom solo queue i arena. Herregud, vilken grej. Det har nog funnits med sen i BFA nästan, skulle jag tro i alla fall. Vadå? Ja, det är solo queue till arenan. Ja, det har varit med länge. Fast är det bara för... Eller är det... Ja, du kan ju söka 2v2, 3v3, 5v5. Ja, men ni fattar inte. Nej, jag är inte arenaspel och sånt. Det har man lagt till så att du kan spela Rated Arena Solo Queue. Inte att du kan köra Skirmish. Så kör du alla sex hamnar i arenan och sen så blandar den. Så att du är med alla spelare en match. Så den spelaren som har vunnit flest gånger vinner, så att säga. Ja, men lite så. Är det quest till dungeonsen här borta i denna byn här till vänster? Nej, det är den. Är det inte? Nej. Var är den jävla ingången då? Nej, här borta. Mitt i sjön. Oj. Mitt i sjön. Störigt om man inte har något quest. Man får väl börja göra några quest i solen innan man kan få det, antar jag. Tim. Alltså questet är... Jag vet inte om det är mer än ett quest. Tim. Ja. Du känns som en kille som har koll på vad ett par skjutdörrar på Hornbach kostar. Oj, skjutdörrar till vadå? Till utrop? På garderob typ. Skjutsdörrsgarderober. Svindyra. Jag vet, men Tim känns som han har köpt sådana. Nej. Du har en sån riktig skjutdörrsgarderobsaura, Tim. Nej, du. Paxgarderob. Utan... Något annat. Ska vi ner i vattnet här då, eller vad snackar de om, Koffe? Hur fan kommer man in? Ett rör i mitten av de
Jag tror det är där det är rök, Tim. Det kör jag på. Vi dyker här då. Jag kommer inte nära så. Nej, det är is då. Är detta för något obehagligt? Fan vad länge sedan jag spelade TBC alltså. Då var jag oskuld sist jag spelade detta. Och det kan jag säga, det är jag verkligen inte nu alltså. Shit, jag har verkligen inte det nu. Oj. Ser man på dig nu? Oj vad jag har hållit på. Lite svidd på bananen. Helt så rödflammig nu. Jag kan nog berätta för dig var du rör flammen någonstans. Ja du, det såg du väl i Budapest. Ja. I min Budapest-bakelse. Oh, Alliance! Niklas hade blivit kåt. Nej, fel link. Jag springer direkt. Ett jag... quest team. Den kan man ta ju. Förlorad i... action. Ishnu Allah. Oj, vilken... livrädda bra. Fin cloak man fick som man nästan... Det var ett dungeon quest. Vilken ritning som man måste göra båda. Hon sprang in här. Vilken är vi ska göra? Vänster eller höger, eller? Längst ner här. Ska vi ta den här, eller mage? Ska vi samla de två, eller? Okej, okay. Ja, men det gör vi. Hey. Kommer ett litet träd springande. Så jävla fattigt alltså. Det är därför jag inte hade spelat en druid. Går inte vara någon ful jävla annan form alltså. Var är den magen? Vi dödar honom. Han stack. Vi tar den här i mitten då. Är det rätt? Eller? Nej, den är level 70. Är det en raid? Koffe visar vägen, du som kan data. Men det är, vad fan heter den? Kom igen nu England, gör mål. Den heter... Steam Vault. Ben, nu har någon slave pencil, men det är väl bra, den är väl rätt level för oss. Oj, oj, de patrull. Patrull. Hur jag var på tårna. Vad nära du. Det där det skiljer sig, vem som är bäst på dataspel eller inte. Bogstrock. Bogstrock. Vänta, jag måste göra makro så jag kan ta det på dem. Jag skulle ha lite bogstrock. Lät som en bitter snaps. Är det väl det jag tänkte på också? Ja. Jag med. Jag har lite bugstruck, eller? Ta dem till vänster där också. DPS. Skjuta pil. Nej, jag har fortfarande inte hittat den jävla frostfireboltan. Skumt. Hallå, jag trodde ni ville bli räddade, men okej, då dödar vi er också då. Bör springa när han är död. Vi kan få sån död då. Wade? De är Wade ju. Please go close. Ja, men när vi dödar honom där så vill de fly. De blir tvingade till slavs. Ja, det är ju faktiskt slavar. Det är ju sån koll på loren. Det är klart man. Vi får läsa vad instansen heter. Din imbecil. Ja. Jag tycker faktiskt inte att det förklarar allting.
att det heter slave pens och att de är slavar efter de heter workers. Det var inte uppenbart nog. Du ville få reda på det sista avsnittet. Spoilar ni för slavar. Ohärliga spoilers. Åh gud, jaha. Ah, någon handlade på slash.gg. Stort tack, alltså. Hon blomma. Ragveil. Kom igen till dig och kör, vad händer? Ringde en kollega, eller? Va? Ja, då. Vant. Oj, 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 oj. Här kommer det krävas att vi levererar. Nu har jag den här rösten. Gillar inte att han får lite tank. Ja, ja. Jag har en tank-aggro. Ja. Åh, spirit. Tackar, den tar vi. Ingen är sjukare än jag. Nej. Du är helt rätt. Du är helt galen, mannen. Ska prinsen direkt från Malmö stad. Vad fan? Slås de? Fortfarande. Det är bäst att ni springer härifrån nu innan ni går jävligt illa, ska jag säga dig. Ja, de blädar. De fick fan ta med sig att tålorna till. Hängde hatten. Oh, blomma. Va? Vad är det, Emil? Ingenting. ...1200 XP per mob, det är lagom. Så tråkigt att jag inte har den på baren. Vad jobbigt att vi blev fairad också. Nej, jag har inte Will of Forsaken på baren. Kolla, det kommer en Gan, alltså, Tim. En Gan? Har alla dina spels försvunnit, eller vadå? Jag har ju, hade addons för barsen, och när jag flyttade så packades allting. Vad märkligt. Ah, en ancient legion. Vad kan vi ha nu egentligen? Ingen aning, jag ska inte ha en blomma bara. Genom den lilla... Kom för du vet. Jag har också varit här faktiskt. Ja, vad ska vi, EP? Jag ska ärligt säga att... Det var 10 år sedan jag var här sist. Ja, läggs ju. Jag ska ärligt säga att Hellfire Ramparts och de instanserna är mycket mer bekanta än de här två för min del. Ja. Men är det inte buss där borta, eller där är stängd? Ja, vi ska igenom här, så kommer vi till första bussen. Okej. Okay. Jag har ingen mana. Ja, du hade tid att dricka. Nej, jag skulle plocka blommor. Jag hade inte tid. Bah! Dricker vi nu då? Vad ska jag göra? Aj. Imorgon ska jag köra till Dreamhack. Så jävla fett. Någon som tittar på streamen som är på Dreamhack, eller? Ja, Albert ska dit. Jag ska hämta Albert på vägen. Imorgon ska vi bara dricka mat och äta öl. Åh, ska vi ta en öl då? Vi ska ta en öl, ja. Ska ni glägga er? Ska ni göra jordningar och sen glägga er? Ja. Efter ni har druckit null. Så ska jag säga till Extrafire-Jocke att han ska köpa JG till mig. Åh, jag vill också ha JG. Nej, det vill du inte, för du ska vara på någon jävla glöggprovning eller sånt skit. Ja. En kollega som
Du är en man av ditt ord. Du är en man av ditt ord, Theo, så därför är du inte med imorgon. Du har lovat bort dig själv. Det gillar jag med dig. Vadå? Att du står för vad du har lovat. Ja, det får man göra. Snacka lite med Jocke. Snacka lite med Jocke. Han var blev jättebesviken. Ja, jag vet. Om han blev besviken, då tror jag känner då. Det har blivit lite mycket med dig nu, Theo, så det är bra att slippa men dig. Det blev väl som sist då, när vi var iväg, hade timmar ont i bugen. Fick du ha influenser? Timman bara rann i öron. Det var helt sinnessjukt. Två bir och timmar. Nej, det går inte längre. Det en bir och en liten sipp på min palinka. Sen fick jag gå iväg och kräkas i en buske i Budapest. Alltså fy fan vad det är hemskt som mår så dåligt alltså. Så jävla hjälplös. Och den bilden jag har på dig, den är makalös. Den där du sitter och ser så ledsen ut. Ja, sen gick jag iväg och gick en promenad och kom tillbaka och sa inte att jag hade kräkts till dig för att du skulle kunna ha det trevligt. Men då mådde jag bra efter dig, var jag glad. Ja. Du sa bakfull. Ah, fy fan. Sen mellan 3 och 4 natten efter så satt jag bara bajsa vatten och bara prall. Har du ätit något eller var det bara... Nej, han var så hela tiden. Nej, det var nog... Han har nu fått det med mig. Men du vet, det var ju en sån fet resa så jag var tvungen att chansa. Ja, för det var redan på flygplatsen när vi var på Arlanda. Du bara, när vi sa bara, men ska vi ta en till? Jag vågar inte riktigt. Min mage är... Vi har köpt sån, en stor öl på Taco Bar. Den vet ni, den är ju... 0,75. Glaset. Ja, det gick inte alltså. Sen fick Theo dricka upp min öl på, som köpt på flyget. Ja, det är katastrof alltså, jag skäms. Ja, Tim var totaldäckad. Han bara, nu ska jag vara lite tråkig. Jag måste säga vad jag mår så jävla dåligt. Så jävla trist alltså. Men jag mådde bra när vi gjorde alla aktiviteter. Ja, det var ändå nice. Men då var jag ändå förstående och frågade rätt mycket. Och så när vi åkte snabba bilar på Hungar och ring och sånt och körde go-kart och Blom, då var jag pigg. Ja, det var det. Och sen när vi fick sitta med... Äta världens minsta portioner på den restaurangen och inte ens äta upp, jag vågar inte. Ja, det var helt sjukt. Vad lite mat det var alltså. Ja, och skydda ner mig. Det gjorde du sen på natten alltså. Ja du, jag skulle lägga en feast där. När jag låg i sängen. Och sen var det bara... Nej, det var ingen riktigt. Jag sprang på toa 6 gånger tror jag. Under mellan klockan 3 och 4 och bara... Det var som att spola trädgårdsslangen rätt i toan. Det luktar lite skit där inne, ja. Ja, när jag gick in på toaletten i morgonen, vad fan, vad luktar skit där inne? Ja, jag vet inte vad som har hänt. De har nog inte tvättat här inne. Jag visste att du hade varit uppe med det. Så var det så typ en timme innan jag vaknade och jag behövde gå på toaletten. Nej, vad fan skulle man hoppa där? Är du inte nära än? Nej, jag var tvungen att dricka mat här. Han poppar coola och får vinna DPS på det så jävla pärligt. Jag kan inte dölja att man poppar coola när man har jävla tågskull. Nej, den är fin nu. Niklas var riktigt besviken att han inte hade tänkt på det tidigare. Jaså. Är det någon som har fler quests här inne? Nej. Är vi klara nu? Nej. Nej. Jag tänkte väl. Herregud, vad jag vet dock inte var vi skann någonstans. Koffer verkar veta. Follow me, ja. Åh, vilket skit här inne. Åh, de körde sen dock. Skoja. Vad bra grejer här inne. Nej, vilken helt annan person man blir om man har såna typer av problem.
med mage och sånt alltså. Jag har haft ganska mycket problem med magen under min 20-års, när jag var runt 20. Alla i min familj har diagnoser på kronisk inflammation i olika delar av sina tarmar. Mm. Så jag har kommit undan billigt jämfört med de andra, men ändå ofta problem. Så jävla tråkigt, man vill ju inte göra någonting. Alltså, nej, vad hade du för problem då? Alltså, ja men alltså, det är typ IBS fast lite värre än vanligt, lite ont bara. Men det har försvunnit typ med åldern. Så. Man blir helt personlighetsförändrad, man är inte van. Ja, och jag som är så dålig på att låtsas också. Försöker bara att inte kräkas rätt över bordet, ja. Det blir inte så mycket kräk när man har runt i magen bara, men ja. Är det en boss det här, eller är det bara någon patrull, eller? Det ser inte ut som en boss, ju. Så ut som någon slags patrull, ju. Oh my god. Jag vinner piss, va? Vad sa du? Är det 25 manna HC du sitter och kör? Ja. Boom. Och går du på dipsen, boys? Vad fan händer med dig? Jag fick prockar. Det är en frostfireball. Ja, det får man ju lov att säga att du fick. Herregud. Jag krittar inte ett skit då. Ja, det spelar han till. Det spelar han. Ska jag det spela? Oh, du. Oj. Wow. Absorbs for 30 damage. Är det någon som vill ha den? Nej. Svampajävel. Ja, är den enda som det är den enda som PvP:ar i gänget. Nej, men resilience är faktiskt även en PvE stats i den här expansionen, så att det är bara ta den, Theo. Nej. Jag behöver inte den, för jag får inget mer än det. Så jag klarar mig faktiskt. Jag vann ju den ändå. Men du får ju resilience. Det är ju bara ren och skär motstånd. Ja, men jag får inget annat, alltså någon primary stat. Typ stamina eller något. Jag har de jag har redan tillräckligt. Alltså jag är inte taggad på att questa i Sangamarsch efter Hellfire, måste jag säga. Alla på Dekon. Det var hur bra som helst. Men det är många som har sagt att de inte gillar Sangamarsch, men jag flög igenom synen och tyckte att det ser lite mysigt och lummigt ut. Ja, det var jättebra quest. Du ska bara in, döda och springa därifrån. Så. Jag questade när jag körde Burning Crusade. Jag gillar inte det stället. Det var därför jag tröttnade också, tror jag. Okej, men då finns det ju... Du behöver inte questa. Ja, precis. Spring ja, rätt in. Jag tänkte inte på det då. Nej, men nu. Det gör inget, Theo. Nu okay. Ska ni göra det. Terrocka är ändå rätt så nice. Yeah. 64 så kan man dra till Nagan direkt. Och så. Ja, jag har Ring of Blood så fort man bara kan. Ska ni få höra här nu. Min slash played 3 dagar, 21 timmar, 36 minuter. Ni ser 4 dagar och 13 timmar. Usch. Vad sa du? 4 dagar och 13 timmar. Ja, 5 dagar och 4 minuter. Vad fan har du gjort? Extremt mycket AFK-tid. Bara logga in och bara typ stå i... Det säger alltid Karl också om olika spel. Ja, men han stänger inte av sin dator. Han stänger av med Rocket League igång. Så helt plötsligt har han 5000 timmar i Rocket League och så är han sämst. Han är faktiskt han är rätt duktig ändå. Han är faktiskt rätt duktig. Han försöker bara göra plays hela tiden. Han är sån, han tror att han är en stjärna. Det är hans största problem, ska jag säga. 5000 timmar. Och att han är dålig. Slår mig med 2-0. Mm. Rekordet 1-80 är 8 timmar. What? Det är en jävla lolla som gjort det. Jag lyssnar på dubbeltrubbel. Det är bra grejer det. Ah, fear! Ah! John bangade. Vad är det med John? Kolla, då har du ett helt till dig, Theo. Kan du ha det? Massa. Till mig? Ja, jag fan, fick du båda, Hampus? Ja, jag fick den också. Pride hade jag innan. Ja.
Men jag vet inte om jag ska använda Pride eller Mer. Men du är ju färdig gearad sen, Hampus. Ja, Murder, inte det en dagger? Jo. Men inga rogues med då? Alla är kittade. Ska man bege sig ner i marksman-trädet nu då? Bara ta critical strike chance with ranged weapons. 1%, 2%, 3%, 4%. Den är ju inte dumt. Nej, vi gör det. Det är väl kul med krit. Okay. Nej, fan Magic Mike. Jag tror inte de har lika kul som vi. Bullshit. De har säkert jättekul. Mm. Det är roligt att spela 18 timmar om dygnet i 2 veckor. Och sen inte röra spelet bara. Ta dem nu. Hallå? Hallå? Mycket pilar som gör vägna på gången. Kolla, vi hittar en kille. Oj, nu kommer han mobs här. Fan vill de? Ja, Pelle, detta är också viktigt att komma ihåg att detta är ju expansionen Wrath of the Lich King, så det är därför det är så likt. Det är inte det nya som har släppts nu. Här är han, Quagmiran. Sista bussen, ja. Jag vill gärna ha de shouldersen där, tack. Nej, det behöver jag inte ha. Skoja bara, jag har ju fan Warlords. Skoja. Lugna ner er. Herregud. Så. Shit, vad arg det blev. Kan man få vattenpromenad av det? Ja, definiten har aktiverat. Lycka till, alla. Okej, okay, Quagmire. Hallå, går du på lipsen, Tim? Vad i helvete har hänt med dig? Jag förstår inte vad det är för fel på dig. Jag kommer dö nu. Yep. Då kan det gå när man är dålig. Ska vi se hur det är? Ja, när man har... När man har den DPSen, då är det svårt att hålla aggro till. Nej, nej. Jag hade aggro hela tiden för att du står framför honom. Ja. Så du vände inte han ifrån mig. Jag har inte tid att flytta på mig. Jag gjorde damage. Jag hade valt min plats, Teo. Det är så här man tankar, du vet. Jag hade valt min plats. Ja. Jag har nog på DPSen. Då får man skylla sig själv. Så du är med på DPSen. Åh, kolla. Fint här till dig, Tim. Fina shoulders. Jävla fula. Ja. Men han har ju såna här generals. Jag är warlord. Det är jobbigt val. Red och blue socket. Emil eller något. Brummas inte. Ja, vad kör vi nu för någonting då? Nu kör vi bingen. Hur går det nu? Ja, fuck detta. Snodde. Är det så? Herregud. Kan jag inte ens tanken hålla aggro, då går jag och lägger mig. Oh, yeah. Sluta nu, Emil. Nu ska vi köra nästa instans. Nej. Ja, vilken kör vi nu då? Men det är ingen go i det längre. Nej, men jag orkar inte. Du orkar spela i 45 minuter. Ja, det får räcka. Ja. Då får vi hitta någon som gör lite mer damage då. Släpens underbug kan vi köra. Ja, det kan vi ha. Vad är den? På motsatt sida. Där ute. Åh.
Får man plocka blommor här eller är det lugnt? Springer rakt över här. Jo. Vad ska du köpa? Genväg. Ja. Eller är det en senväg? Jag har ett makro när jag gör slash train och det är alla mina cooldowns och trinket samtidigt här. Så det är rapid fire. Vad fan ska man luta? Rapid fire, berserking, min en trinket, Call of the Wild, rabid, en annan trinket, bestial wrath och train. Sen drar inte båda trinketsen samtidigt för de delar cooldowns, man måste dra dem lite efter varandra. Jag blommar ju. Will the pain ever end? Jag tror inte det. Men jag måste dra nu, hej då. Va? Nej, jag sa till han som satt fången här. Emil, kom nu. Va? Vad sa du? Du har säkert lagt en sån här jävla porrfilm i bokmärket. Det är därför du inte ska vara med. Nej, men jag vill inte. Varför det? Ja, jag... Det är så trådigt att trycka på 1 och 2. Ja, men ni uppskattar inte mina magiska ace-magi, så jag vill inte. Magiska ace-magi. Nej. Jag ska tänka på det till nästa gång i så fall. Jag vill höra Emils YouTuber nu genom hans headset här. Rivaldos skådespeleri. Man behöver höra på det. Tog med han, kaffe. Ja. När man ser Rivaldos filmning. Vi hör vad du tittar på, Emil. Så jag disconnectade honom. Oh, så taskigt. Han lyssnar inte. kolla, han är sån tönt. Vad ska vi då, Koffe? Rakt fram här. The underbog. Underbog? Hur visste du var den låg? Har du kört dem på Rogan? Ja. Ah, that explains it, man. Så att jag kan kolla mappen. Oj. Jag fick massa en käng också. Tackar. Det var inte trevligt att höra. Nej. Det var ett... Okej. Vad han säger om. Jag fick den också idag. Vänta, två sekunder. Bronsdraken, den hade jag, det var mitt huvud med mig. Flying mount. Jag är med i den huvudet, ju. När jag spelade med min shaman hade jag alltid bronsdraken. Vad är det man får det någonstans nu igen? Kallar. Du har också väldigt låg mikro, tänk på det. Är det bättre nu? Nej, man ska tida någonting va? Calling of Stratholm. Längde ni ut mig? Men jag sa ju till att jag hörde allting du lyssnade på, men du gjorde ingenting åt det, så jag kickade. Jaha, då förstår jag. Vad var det ni hörde för då? Var det fotboll? Jag hörde André Popp som pratade om Rivaldo, Daniel Nanskog, som sa att det var pinsamt. Nej, jag förstår. Att du inte lyssnade på gick med in här på Discord. Så att... Kom du med in på ljudet? Ja, det gjorde jag. Så tänkte jag, vem var det som stack, tänkte jag. Så var det du. Ja. Tavlet. Är det roligt att titta på sådana jävla blodsfotboll, Emil? Det är ingen skam i kroppen. Jo, men det är ju färdigbyggt nu. Jag har faktiskt också
Det blev sista halvtimmen eller någonting av Brasiliens övningen. Du har också delat det. Jag har inte sett en sekund. Det var ändå 4,500 gästarbetare som dog. Ja, jag har inte stött det. Jaha. Mina händer är rena från blod. Men det är lika bra att titta, annars stod de i onödan ju. Hallå! Hallå. Hallå Theo, bra med dig. Ja, bra med mig, bra med mig. Sälj då. Fy fan vad mycket grejer här. Du Theo, det är ju du därför har ju... Det är det som är en sån bug giant. Ja, det är jag och det. Oh shit, oh my god, han kör stormfall. Ah! Han är ute efter dips. Det är nämligen. Och det får han också, han har 1,8. Jävlar, nu fick vi en riktig DPS. De är inte på han. Nu när Emil lämnar. Gå till him. Jag killar dig, Kosse. Va? Jag shift 1 av dig. Nu är det lugnt. Nu är det slut, jag måste hämta ny. Jag får fan stänga av min musik, jag hör inte dig. Kolla, man kan... Klorin-tånen har du gått i kylen. Man kan klorin? Man kan plocka den här jävla boggen. Gör det. Jag plockar honom, jag fick en... Identified plant parts fick jag från den här jävla boggen. Ta han! Och som är tibet från inningen. 1975, så ni kan kamma er rådden! Kammar i röven, sa Albin Thomasson. Han kommer bli medlem. Sa han det? Ja, vad fin. Välkommen. Jag gör det själv istället. Fan. Håll med. Ado. Dim där nere på din bar bredvid alla jävla flaskor du har med dig. Vad gör den AB-jävlen? Mechanical Yeti. Det är questet i Winter Spring. Har du tagit bort den? Tagit bort den? Den har 3 laddningar, Theo. Aha, den sparar okay. Du till ett speciellt tillfälle. Jag tog den nu. Ja. Nu har jag en sån liten apejävel som springer här bredvid mig. En apejävel. Att han kommer bara hjälpa till om jag börjar cykla, att eller? Jag kan inte cykla till. Vad är det för en liten apejävel? Har du gött Albin, stort tack ska du ha. Ja, har du gött kingen. Fan vad gott man bara kan gå runt och plocka en massa buggar här nere. Kolla. Sticker man ner handen där och tar man honom. Det var du rotar på honom när du ska plocka. Jag tänker inte säga. Nej, det är mellan mig och Giant-buggen. Jag tycker inte det är roligt att skämta om sådana saker, så snälla håll käften. Snälla håll käften. Okej, jag ska... vad jag är trött. Imorgon ska jag bygga av min garderob där hemma. Ska du? Vad blir det för något då? Jag ska riva ut allting där är och så ska jag montera nytt i ny inredning och bygga lite hyllor och sånt där inne. Oj, vad är det för inredning då? Det är så Ikeas motsvarighet till Elfa-system. Pax. Ah. Pax. Ja, Lisa köpte 4 skenor med lådor från golv till tak för 500 kronor på. Ja, det är inte dumt. Från Facebookgrupp. Så jag får väl... rådfråga mig om Pax garderob och sånt. Jag har byggt 3000 olika sådana. Eller mig. Ja just det, Theo jobbar. Ja just det, Theo är nog bättre. Fråga Theo istället. Så har inte satt en enda jävla Pax garderob än så länge. Ja det har jag. Så det är nog bättre att fråga Tim. Men mycket bra. Varför skulle jag behöva ja, vad bra. Ja men om du vill ha hjälp Emil. Ikea-grejer, deras instruktioner kan ju vara jävligt jobbiga. Om jag får säga det själv. Om man är dum i huvudet. Ja, om man inte öppnar den är de ju svåra att läsa. Är det någon som har haft problem med dem som är normalt skyltade i huvudet? Nej, jag blir så jävla förvirrad alltid.
Alltså, vad är det som är problemet? Det är det världens lättaste. Det är så jävla tydligt. Det är inte fem gånger. Ja, jag fattar inte. Du har ju så bajs i huvudet. Jag sitter där i ett pittögg. Du läser den upp och ner. Och bajs i huvudet. Tvår i hjärnan tycker jag också är en bra beskrivning av någon som är dum i huvudet. Eller tunn. Att det är någon fukt i huvudet alls. Det är tvår i huvudet. Det är så jävla kul. Nej, Daniel, han lirar inte alltså. Han vägrar. Ja, men... jag vet, jag frågade han för några år sedan och då fick jag en anledning till varför han inte spelar. För att han tror att han hade fastnat senhårt, eller? Ja, han är rädd att han ska fastna i det så han inte gör något annat. Ah, snack. Den här AB-jävlen är inte mycket till hjälp då. Nej, men han attackerar ju bara om jag blir attackerad, så jag kommer ha 10 minuter som man apar på min sida. Något jag ser fram emot är när vi ska prova det här LOL-MMO-t. Ja, fy fan vad kul vi ska ha. Helvete, om 4 år. Ja. Här får man köpa ny dator igen då. Att det är lite hemifrån, ska vi spela det? Ja, det gör vi. Speak. Jag har ett litet problem med min yngsta dotter. Vass, vass. När hon blir exalterad, då säger hon: "Hej, mannen!" Nej. Va? Din yngsta? Ja. Hur "Hej, mannen! Jag vill också ha macka!" Vad är det sant? Varför det? Det är ett barnprogram. Det är ett barnprogram på SVT där det är... Men det är den lilla större invandrarungens röst som bara... Ja, som kör en jävla helikopter. Ja. Kolla, man! Jag satt igång det en gång till Ted och sen så stängde jag av det direkt. Ja. Så större han var, ungen alltså. Ja, Lycke varje gång hon bara: "Hej, mannen!" när man kommer hem på jobb. Välkommen hem, pappa! Mannen! Det är sant, alltså! Nej. Jo, jag ska filma den då. Men jag gör det. Få det på film. Ja, vad kul. Det är så roligt också, som man har nästan börjat uppmana dig. Börja säga det själv. Det låter ju roligt. Ja, min äldsta Agnes, som bara: "Lycke, säg inte så." Jag hör att hon är från Trelleborg, din äldsta. Ja. Ja, men det är så, det är olika maskiner som kör runt och så pratar han liksom över det. Ja, så det han är bara... Ja, det är... Nej, kolla, det kommer en ambulans till sjuka människor och sånt. Ja, jag vet. Det är helt otroligt. Hej, mannen! Det är helt sjukt och sånt och nu kommer bylingen. Och nu förlorar jag någonting här för att jag inte har plats. Nu ska vi besöka min farsa på hans jobb. Vanligast är att man tar alla grönsaker och blandad sås. Ja, det är kul. Jag tycker inte jag var skämt då. Tar jag avstånd ifrån. Åh nej, åh nej, åh nej. Vad? Jag hittade klippet när han säger: "Hey, mannen!" Nej, men det är gott nog, kan jag säga. Skicka länk då så ska jag lyssna. Jag la den i streamchatten. Okej, jag ska lyssna här nu. Vänta lite. Nej, vad fan, den länkar en vidare i... Det är helt otroligt. Skicka länken på ett vettigt ställe, är du snäll. Ja, vad fan. Okej, okay, mamma. Ja, men den öppnar sig i min chattfönster. Nu ska vi lyssna hur det låter här. Alla kan höra. Brandbilen rycker ut. Jo, det är jag som är brandbilen. Mitt jobb är att släppa bränder. Det är spännande, bre. Nu ska vi jobba.
Jo, det är jag som är djurambulansen. Ja, det är någon som har suttit och filmat sin tv också. Hur kan det få produceras? Ja, okej, det där kan inte jag... Där kan inte jag visa för... Så kommer min lille treåring när man kommer hem. Hej, mannen! Din dotter kommer springa där. Tjo, det är jag som är djurambulansen. Ja, det är fruktansvärt. Jag är redan rädd för vilken dialekt Ted kommer att få. Tänk om man sätter honom framför det också. Vilken jävla mix han hade fått då. Vi kommer få den patrullen på oss alltså. Det är väl lugnt. Ja, mest som ni vet. Alltså det är ju heller ingen risk att Ted får en sån här Stockholmsdialekt. Det är ju ingen av hans dagis pedagoger som pratar stockholmska. De pratar som den jävla ambulansen. Ja, det finns ju inte en chans att han kommer. Men det finns, vadå, det blir ju ingenting av det. Nej, det blir inte alls bra. Det är ju bara ren, det är bara ren det är, fakta, statistik. Det blir enar. Det blir ingen stockholmska, det blir mer med någon polsk brytning liksom. I så fall, så här så. Så jag vill inte vara utskjut. Fy fan vad störigt det programmet är, så det du länkar. Herregud vad provocerad jag blev. När det är allting på en gång också. Ja. Tju! Och filmat från en tv. Ja men skit i det. Det var det första jag hittade. Bilakuten. Och min kattjävel. Han står här borta. Han är ragead nu precis. Han är lack nu. Det blir han. I need a target. Cloak of healing rays. Gendelkoffe. Vad är det du om? Jason. Åh, oh, nu dog de träna. Det är någon som fortfarande tittar på den. Ja, som du hörs, förlåt. Ja. Det är så konstigt att det spelas upp. Vad händer? Ska vi ner här också? Ja. Okej. Okay. Och sen upp, eller? Ja. Hopp. Nej, ja. Sen är den sista vi ska hitta här som naturalist. Eller nej, näst sista här. Nu är det ska man ha. Fan vad nu är. Ja, där är den. Du är stealth, den jäveln. Ja, fan så länge handlar jag mig själv nu. Och jag gjorde det också. Ja. Märkte det, jag gjorde det precis efter du hade gjort det. För jag visste jag stod lite loss. Loth. Knock. Loth. Loth lockos, amigos. Är vi klara med det nu? Lost in action? Nej, vi ska ha en... Nej, det är en TV... Är det boss här inne med oss? Är där? Eller? Lite längre fram i den här korridoren är där. Ja, okej. Okay. Det är insekter här. Så äcklig man är. Han har tråkigt öde den. Han har blivit pet till en hunter. Hej då. Det är lite tråkigt när man är druid tror jag. Och blir någons pet. Då får man faktiskt se till att skärpa sig. Ja. Ah! Tjena! Åh, min kattjävel. Dog han? Du, skit!
sket dör jag. Ja, va? Eller? Wow. Han har nu buggat där när du hoppade. Ja, där är det. Nej, ni får ha det så bra mina vänner. Ja, ha det bra. Men... ha det bra med. Hej då. Hej, hej. Jävlar, rent vad jag gör mycket damage här, det är helt sjukt ju. Ja, ja. Ja, det är bra DPS-are vi har med oss. Här är Klav. Mana. Mana. Swamp, Lord Muselek. Oj då. Jo, fick vi en Underbog Giant här. Det är sant. Kan jag inte stunna? Shit. Ja, vi tar dem jävlarna. I will end this quickly. Kom hit, ta med er. Obey me! Kill them at once! Ah! Vad fan var det? Det var en katt. Aimshot, aimed shot. Åh, nej. Ah, nu blev vi is igen. Ta en skit. Ah, det är gött, Paddy. Jag har faktiskt... oj då. Vad är de inte dumma? Nej, vi har bindat så att... De nedar jag på. Jag har bindat så att... Arcane Shot också är att mitt pet ska attackera. Auto-attack, pet-attack och sen auto-shot. Woo-woo! Tjuk-tjuk-tjuk-tjuk-tjuk-tjuk-tjuk-tjuk! Niklas han spelar Dungeons and Dragons ikväll. Ja. Det är jävligt kul. Vad sa du? Han är en väldigt bra vad heter det? Game Master. Vad heter det på spelledare? Han är jävligt noggrann Niklas. Det kan jag tänka mig att han är. Ja, det är en hel karta till förra. Fan vad jag vinner alla grejer då. Jag har jättebra grejer nu. Lämna något till oss andra också. Ja. Kolla, här är en sån ful en jävel här. Ja. Svarta förföljaren. Han gjorde lite ont ju. Är det en boss? Ja, just det. Man kanske skärpa sig. Bossarna smälter inte lika mycket här som de gjorde på i Blood Furnace. Oj. Det var något för dig det, Tim. Jag tar den och så funderar på det. Han blommar jävel här till mig ju. Ser du? Vad gör vi nu? Boys. Ska vi ta och börja questa i Sangamarsch bara? Nej, jag vill göra färdigt Ramparts. Ramparts? Hellfire. Ja, ja. Jag har ju hela det Ruins of Shannar kvar. Jag har också det, vi kan dra dit och göra dem. Det kan vi göra. Vi lämnar en quest här i Sangamarsch, ta flight path. Sen gittar vi. Ja, jag är också helt klart det. Tjo! Det är jag som är Brambilen! Brambilen! How may I help?
Alltså det är ju knappt någon skillnad på de här backsen. Alltså, är det lönt att ha? Tidigare har man ju fått den här och nu får man den här. Jo, den är ju bättre. Du har ju en agil lite mer, två stammarna mer, men attackpowern är samma och du har tre armor mer. Jo, det är ju, den är ju lite bättre, men är det lönt att de har två så lika? Nej, det är rätt dumt. Som man får från quests liksom. It's a little bit idiot, but it's stupid, okay. Stupid fuck bitch. Fucking bitch. Path of Frost. Kan man samla sitt mount i vatten då? Kommer det runkna? Kommer det ut ur det här jävla anuset här? Na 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 na. Ja, fy fan, det finns många sådana bra makros man kan ha till en hunter. Tea guys. Skriver jag nu. Och så lämnar han gruppen i en jävla kuk. Jag ska upp här för... Nej, han lämnar. Försvann min sån ice walk. Nej, han var water walking. Jag flyger in i Hellfire, så jag är också klart lite quest där. Ja, jag flyger först till där vi... Där jag har en quest att lämna in här i Sangamash. Jag ska lämna in den och så. Men jag kan ju börja göra dem som du redan har gjort. Sen anskriter, ja, ja. Jag håller på med... Hallå, Teo. Alltså... Teo, han blir... Du som kör på mig, välkommen till Lindängen. Så ska vi knulla dig. Välkommen till Lindängen, så ska vi knulla dig. Allt vi har ja, att säga. Nej. Ja, som du vill. Fel Lotus vill jag ska vara värd mycket pengar, men det är det nog inte. Min aning är faktiskt vad den är värd. Säkert bajs. Ja. Eftersom jag har fått den med dig. Åh, jävlar, har en human... Death Knight som heter Skull Knight. Fy fan vad fattigt, wow. Namn alltså. Folk är så jävla fattiga som spelar detta spelet. Skull Knight. Yeah. Skitball ju. Nej, vad käften. Du heter Big Floppy. Jag får inte säga någonting. Det är också kul. Det är faktiskt rätt kul. Big Floppy. Ja. Låter som ett riktigt rabarbersvärg. Men kom, för då kan vi göra allting ihop här ju. Ska vi börja den? Den of Alash. Ja, så, gör allting ihop bara. Söder om Falcon Watch, Hellfire Peninsula. Ja. Ja, den har jag gjort, så den kan jag göra. Det var så jävla sjukt när han hette Theo iPhone och Theo trodde det var hans iPhone som skickade meddelanden i chatten. Ja, men jag blev redo. Var du full då? Det var vi nog allihopa. Ja, oh, nej, det tror jag inte. Det var den vanliga jävla onsdag eller söndag som vi streamade. Ja, då var jag inte full. Var bara dum. Antagligen. Det är därför vi gillar det. Det nojade upp mig i onödan. Det var bara för att vi sa, du kanske inte hade chatten upp, så sa vi bara så att Theo iPhone skickar massa chattar. Ja, så gick jag bara, hoppade jag rätt in och bara, vad fan är det här? Banna honom. Ja, vad fan, show no mercy har jag lärt mig. Äkta idiot alltså. Vi har väl inte slåss mot en jävla kill faktiskt. Ni som är bra på Hunter, ska man ha en sån här jävla Rebel som petar? Ja. Men min katt då? Dessutom, ja, men du kan ju lägga han i stable. Stables finns överallt, så kan du bara lägga in dem där. Åh. Men kommer han trivas med de andra djuren där då? Ja, kommer att trivas jättebra. Den lilla sköt. Ja.
Men det gör ont i hjärtat ju. Du hade fattat om du hade haft ett djur. Mm. Ja, det har ni ju, lilla sköt. Du är så fin. Jag kan inte få barn så djur. Det är mitt skit. Så. Jag kan inte få egna. Man ska inte skratta så. Oj. Ja, så. Vad var det för något? Kan ha varit en talliskor. Den du köpte? Ja. Du, jag har lagt en Jameson i strumplådan här. Jag har inte plats på någon annanstans. I strumplådan? Ja. Fan går du och smygsuper? Cage, jag måste cagea den. Det var mail, fuck, jag ska ta en mail. Vad betyder MFB, Theo? My fucking broder. Betyder det? Min fucking broder. Jaha. Men varför jag hade det så top of mind? Det är nog för att det finns en YouTube-kanal som heter det, va? Det finns ett gäng snubbar som var på Dreamhack nu sommar som hette Min fucking broder. Oh, ja. Det var så jag kom att tänka på det. Är inte det de... Ja, men de som säger så, tju brorsan, det är oss med djurambulansen. Eller? Och hur går det för dig, Hassan? Jo, det går bra. Jo, det går bra. Vad ska du, Koffe? Det är en här som ger ett quest. Jaha, får man vara med? Oh, herregud. Det är det jävla escort-questet. Det är så jävla drygt. Nej, det är inte escort-quest. Nej, förlåt. Vart varje, Koffe? Herregud. Hitta ett lätt spel. Fick man en Avros orb? Den man skulle ha. Take Avros orb to Helashe där. South of whatever. Och så gör något annat. Så ska vi ha... Nej, en human death knight ju. Bara kör, va? Jag vet inte vad nära det är. Har någon av er spelat den här expansionen innan? Ja. Vilken är bäst? Bounty from Beast eller Fish Beast? Va? Fish. Okej. Vilket? En samma skit. Nej. Jag för mig Fish, för alla skrev på den tiden skrev alla fisk. För att de vill ha fist. I alla fall i Lich King. Alltså då i patchen när man i Icecrown Citadel patchen. Så vill alla ha fisk. Ja, sen kan jag ha fel, men vad är fisk, vadå? Fisk. Fisk. Feast. Tim. Fattar du? Fan! Stå Koffe den. Jävla. Nej men. Theo, min... Theo MFB, han gör bort 5 medlemskap alltså. Va, är det sant? Ja. Victor tog vilken en, Robby jävla tog en, Niklas tog en, Jerry tog en och Karvel tog en. Stort tack ska du ha alltså. Now we're talking, now we fight, som jag brukar säga. Ja, nu har jag startat en ny trend här. VJK. Vilken jävla king. Är det som är VJK? VJK. Vilken jävla king. Nu ska jag fånga en female här, Koffe. Fånga en stormvind. Nej, den är min. Nej, jag behöver inte ta. Nej, du har ju redan tagit den. Vad ska vi ha då? Är det lite skort här, eller? Det är en norrman här, Thorheim. Hej. En kille vi spelar med. Skålen. Är det man ska ha?
4 scroll, så det är bara döda de här fågelidioterna. Ja, det är bara att pröjda dem. Ja, vi pröjda dem nu. King. Har du en tredje där? Ja, level 61 och 1. Stick härifrån din äckliga jävla. Flyg inte här över mitt huvud som en träd igen. Don't invade my airspace, please. Nej du. Han var inne i vårt luftrum ju. Jag tror den här Death Knighten som är döda, jag tror han väntar på att vi ska göra eskorten. Då kommer han. Skulle det hjälpa? Han dödar oss då. Du kan prata till han kommer höra dig då. Ja, men jag hör. Det var det jag bara skriva. My interactions is not so good because this, you know, stream is on English today. Oh yeah, I forget. It's the only talk that is good is English. We are doing this stream in English because we want to reach an international audience. We want to be international! We have heard that there is more money in the international audience. It's very much more money in the international ones, you know. It's very good for businesses. That's why we always speaking English. Jag springer och dödar en massa hellbores här, så har jag en druid som springer efter mig och skinnar allting jag dödar. Som är Alliance. Härligt, vad mysigt ni har det. Ja, så jag shareade till honom precis. Stal de den bossen? Nej. Glöm inte att cagea när ni öppnar de jävla äggen. Jag fittade till dig och öppnade typ 15 sådana innan jag fattade att jag skulle använda cagen. Det förvärnar mig inte, Theo. Ja, men jag är lite efterbliven. Det skulle vara så svårt för dig. Förvärnat mig. Jag var antagligen full av sådana jag gjorde. Ja. Åh, K5 Raver. Hej då! Ska vi se om vi kan göra skorten K5? Ja. Och en liten fälla här bara. Jag startar den så vi får den. We will persevere. Går det bra? Eller går det som vanligt? Det går bra. Efter den här mobben. Tim, jag kan... Vad sa du? Förlåt. Vi kan ta ett glas dryck. Ja. Jag kan säga så mycket som, Tim, att... Fy fan! Var... Jag var ledsen att jag inte hade med mig mina AirPods när vi åkte från... Åh, herregud. Vad var det? Från... Upp och ner. Vad var det? Från Budapest till Finland? Ja. Det hamnar också för oss själva. Ja. Och halva Indien på flygplanet. Ja, det hade du ja på din halva. Ja. Jävla liv. Ja du, de får en sånt jävla liv. Han bakom mig så att jag snarkade hela vägen. Alltså i 2,5 timmar satt han och snarkade. Nice. Jag satt och fick så jävla ont i ryggen. Det var inga sköna säten. Nej, Finnair. Flyg aldrig med Finnair alltså. Fy fan på deras säten. Det är en luft.
tunn luft. Kul. Ja, okej, okay, då fattar jag. Det är en som hade uppskattat den i alla fall. Danny. Nej, Henke. Ja, han hade dött. Han hade också varit väldigt noga med att berätta att han förstod. Ja. Här står Fenrik. HSK. Så berättar han skämt och så skrattar folk inte, så tror han att det är för att folk inte förstår när det i själva verket var tråkigt. Vi kanske inte förstår. Så nej. Det är jättekul. Det var Visit. Gud. Min näsa. Vad händer med den? Jag har tagit ut massa snor. Du har tänkt bord. Nej, på golvet då. Ah, fy fan. Du kan inte sitta och prösa på golvet, Tim. Vet du den tangentbordet väl? Ja. I för sig. Det har du rätt i. Ska hitta en sån liten, sånt litet vildsvin här va? Varför du är bara 3 levlar ifrån att du ska till Northrend och vi är inte ens klara med första zonen. Kom igen då. Jag vill inte ens klara med första zonen här i TBC. Ja, det är väl gott. Och det är Niklas som snackar om att man inte kommer vara högre än level 62 när man är klar här. Vad sa du? Det är Niklas som snackar om att man inte var högre än level 62 när man var klar i... Ja, han sa väl något sånt. Kolla. Så han vill... action här va? Sicket drygt quest. Oj. Ursäkta. Ja, han ledde mig rakt till en fälla. Snällt. Japp, yep. Och vi failar av... questet. Gjorde vi det? Va? Då skiter vi i det. Hur fan lyckas ni med det? Nej, vi blev så kåta på döda en jävel som försökte ganka oss så att vi sprang ifrån vår jävla bladelfita så han fick som han ville den jävla hemodroiden. Hoppsan. Så. Fick man det sagt. Lämnar vi en quest. Så får hon inte annat. Säga. Han dog i alla fall. Så är så rap. The eternal sun guides us. Ow, yeah. Is that him? Glory to the Sindori. We will have justice. Glory to the Sindori. Ta lite demoniska essenser nu, Koffe. Ett quest jag har. Jag har redan lämnat in det. Ja. Fågeln. Ja. De ska vara lite demoniska essenser. Och sen ska vi ha lite ravagus. Sen är vi klara. Har du gjort Raging Colossus? Nej. Har du inte tagit det? Så jävla störigt att han, att vi blev så kåta på döda honom att vi bara stack. Oj. Azareth the Merciless. Vad är du, Koffe? Är du på gång? Jag är här. Men, jag är dig. Är det där du är? Okej. Ska vi ta han en stor jäveln här eller? Det gör kanske ingenting. Det är ett quest. Man får ett, en stav eller någonting som gör att han blir ett elit så att säga. Och mindre HP.
Var fan är han? Är det ett quest här? Här inne är ett quest ju. Oh my god! Hittar du questet, Koffe? Kan du shara? Jag gjorde det. Fick du inte det? Nej. Han är där i huden. Vet du vad jag fick nu? Nej. Det är riktigt sjukt. Alltså jag har ett item från Full Life Epic. Plus att jag fick den här precis. Reigns of the Twilight Drake. Hello, Drake. Är den lite sexy? Det är väldigt... Tre drakar 25-arna. Ja. Yeah. Nice. Vill du leta upp han här inne då? Ja. Kan vi göra. Ingen av oss som har fått någon demonic essence än. Must not give up. Obtain the anarchy. Go on then. Jag har inte fått någon demonic essence än. Nej. Han är här inne i denna lilla utan här. Eller här i en liten lord. Liten Nile. Gör undan. Gör undan. Tillbaka, fort kriga. Jag vet inte, det händer väl ingenting med honom. Pizza är gott. Han håller på med sitt skit. Hur många ställen vi skulle till? Ja. Vi ska släppa ut till folk, eller? Ja, vi ska frita lite folk här nu. Visst är du död av extra bra mot demoner och odöda? Ja. Men vissa som min sexiga lärarinna. Vi ser som en sexiga lärarinna. Vad? Peace for you. Fick vi honom nu? Nej. What do you need, stranger? Måste man vänta lite innan... Vad heter questet? Dreghood. Dreghood Elders. Där kom det. Så det är verkligen löjligt enkla quest. Nej. Must remember the man har de här jävla flying mountain också. Man bara flyger dit så. Mobb som man slåss mot är bara ja, så där där så. Okej, så. Live another day. Behöver vi bara lite fler sån fast och så. Men kom igen, varför kan jag inte... Så störigt, vad är hål? Jag såg att det var luckan skjuta henne med knäna. Fjorton XP. Har du gött, vankelmodig? Sov så gott. Det var ju skrämmande lite mobs som hade looten. Ja. Tror man drog cool där där. Skjut också, för vi kan bara skjuta på honom. Empis. Vik blir chef också. Men vad många som blir chefer idag. Gud, så trevligt. Roma. Hur fick vi den? Ska vi döda han som han precis blev dödad? Ja. Jag väntar på att han spanar in igen då. Hej, hej från värmländska huvudstaden. Skriver Empis. Du.
Tack ska du ha. Är det Karlstad då, eller? Är det Värmländska huvudstaden? Är det Grums? Ja. Nej, jag tror inte. Då vill jag hälsa till Grums. Tack så jättemycket, Empis. 269 riksdaler. Ah! Kan man köpa sig en plankstek, en hutt och en öl? Många har du fått? Inga, tror jag. Ja, en. Jo, två har jag tydligen. Jag kollar på klät. Ska vi röra oss och ta lite Ravager istället, eller? Komma tillbaka när det är lite mindre folk där. Kan vi göra. Är det Alliance? Nej, det är Horde som gör samma quest. Men det närmar sig med Dannys tillökning. Kan vi smälla när som helst nu? Därför jag och Albert åker till Dreamhack och inte Danny. Man vet aldrig när det smäller till. Spännande. Tror du blir en människa? Får väl hoppas det, eller? Kolla, där är han. Kolla, jag måste kolla på hans grejer. Titta på den här killen, alltså. Har ni sett något så, vilka kalamitisk... Jag hade fan den! Jävlar vilka... Har du inga T7-delar? Jo, en. Dingade inte du 80 igår? Jo. Svårt spel. Alltså, jag har haft så jävla flax. Det sjuka är att jag får mountet. Var det roll på det då? Ja. Vilka jävla... Augers guild också. Ja, ah, det är en blå ring. Shit, vad pinigt. En blå ring. Vilka jävla grejer du har fått. Jag kan ta alla de delarna sen. Samma skit vi ska ha ju. I can't carry anymore. Mitt inventory är full. Skämtar du? Mitt också med massa... Du har så jävla mycket epics. Ja. Bara helvete, jag har ju... Jag har faktiskt ett par... jag har en del till jag kan hämta. Jag har faktiskt två delar. Jag har så mycket grejer så jag har inte ens hunnit sortera allt. Har du inte koll? Du behöver sätta sockets och grejer. Har du inte råd med dem? Nej, det har jag inte. Jag har 700 guld. Fan, vad är folk? På andra sidan. Vi tar Raging Colossus, eller vi tar lite... Vi tar lite Raging Colossus mellan alla. Vi tar vad vi kan få. Tappar ni XP på det? Ja. Fast du slår ihjäl dem här. Nej, det tror jag inte. Det är så streamers gjorde för att komma så snabbast till max. Några 13 XP får jag, så det jag vet inte. Låter ju lite. Ja. Det ser man kanske. Så. Tror jag dödar den själv så säg. Femhundratvå.
Sjukt ändå. Inventory is full. Det skulle vara så smart. Vi skulle ju kunna agra en hel drös. Ja, vi ska bara ha en, två till. Nu inser jag ju... själv på min rogue. Det var rätt drygt. Nu inser jag ju vad som varit konstigt hela kvällen. Jag har inte haft mitt porträtt här ju för helvete. Tyckte väl det kändes märkligt. Märkligt var det. Frame, där har vi det. Så ja, för helvete. Empish. Empish vik, ja men ja, jag förstår. Det var kaos där, ja. Jag tänker ens. Tack så hjärtligt i alla fall. Så ja. Vi ser om vi kan få lite demonic essence eller. Så du har lirat på idag, Hampe. Det är en massa raids och grejer. Japp. Yep. Du har kanske tagit semester resten av veckan också från jobb eller sen du kom hem från. Eller vadå? Jag har varit sjuk. Snyggt. I can't carry anymore. Can't carry anymore. So I can't carry anymore. Jag har fortfarande en druid här nere som håller på hos sig. Good luck, friend. Nej, nu får jag gå och hämta mer grejer. Vad gott till gris. Är det ett quest till? Vad va? The Earthbinder. Har vi en kaffe? Är du beredd? Kaffe? Ja. Så dålig mannen. Alltså, det är efter powerless. Du måste ta alla sån här nu taskmasters här när vi har chansen. Anne, Sim Karlsson. Han ger fantom med bort medlemskap han också. Martin, The Scandinavian, Alexander Ekholm, Ludde och Jocke 125 fick medlemskap. Ah, vad fint. Tack så jättemycket, Sim. Kolla. Har ju... Abbemeister där. Där har vi Sim. Alltså inne. Kellops Kenneth inne. I need to get closer. Fan, det går rätt. Alltså, jag tycker från level 58 går så jävla fort. Att komma upp till 58 var ju lång tid alltså. Från härifrån till... Men om jag har spelat... En timme på den leveln, jag är mer än halvvägs. Vi har ju sedan varit lite bästa också. Nej, snart 66. What do you need, stranger? See you. Shoo. Jag har en demonic essence alltså. Tre. För låg drop rate. Just recharge in. It's too far away. I need more mana. Alltså grejen är att jag har ett par shoulders. Det
Det hjälpte mycket att fira mig där. Du har så mycket gear nu här på, så du vet ju inte ens vad du ska säga. Nej, lite så. Det är ju lite roligt när man får allt gearet, men sen imorgon så kommer du bara säga, vad fan ska jag köra? Jag har redan den, jag har redan den. Nej. Där borta är en timme längs borta. Ytterst till vänster. Skaffa mig lite mana så att man inte är helt kokt när de kommer tillbaka. Hej! Demoniska sangs. Efter att det är Ravagers då. Japp. Det räcker att det är en annan person som ska göra skiten så får man inte någon mobb alltså. Jag går i den, plockar på sig allt typ. Den är obehaglig. Ja. Jag har de här questen i mig, sen är jag redo för segern alltså. I can't carry anymore. Vad fan tog Teo vägen? Rinne kanske en kär kollega. En stor och två små. Med en beställning? Japp. Dejsade om man drar en sån steady shot, alltså det är grejer. Vad tröttheten kom som ett slag i ansiktet då. Ja. Hail, may the eternal greetings. Go in peace. What brings you here? Ah, ja, nu är livsviktig. Behöver denna blodtoppars of the bandit? Nej, det är bra alltså. Tack ändå. Gick hon nu? Jo. Nu kan jag lämna in. Ishnudaldie. Fan skulle jag göra med den då? Aha, där uppe, okej. Okay. Sen vi kan hitta de sista demoniska essenserna då.
Fan, vad är folk här då? Ja, vad fan är detta? Det är ju löjligt ju. Var är en jävel? Varför är jag i combat? Det känns som att vi spelar på releasedagen. Ja. Kommer någon liten stray arrow på folk som är här och questar. Vad fan vill den här? Vad är jag combat med honom liksom? Han stör ju eller? Ja, skulle han bara sluta? Så jävla äckligt är att ha en paladin som healar. Ja, men han måste ju springa och slå på dig. Du dör aldrig. Nej, jag kan bara ta bubblan. Du har sköld och plate liksom. Ja. Jävla skillnad. För att man har en cloth healer som följer efter en. Då har du 4, jag har fortfarande 3. Nej, det är skönt här, Kalops Kenneth. Det var ju den här servern egentligen som, när vi checkade in vilka server som fanns, var det den här servern jag ville vi skulle spela på, men man fick inte starta gubbar på den då. Men det gör ingenting, fick man starta på den andra och sen fick man free transfer till den här nu, så det är lugnt ju. Då måste jag ta med mig. Varje gång de rider förbi mig så skjuter jag en pil i röven på dem. Sån lite störig liksom. Tydligt sån här. Attackerar mig då. Please do it. I'm begging you. Det är inte meningen man ska klara detta questet alltså. Här är det drag, Niklas. Ska vi visa dig PvP? Kom, kaffe. Ja. Okej, vi ska bara döda den här taskmastern först.
Han har skjutit lite. Han är förbi redan här nu. När som helst. Jag tar priest. Kallar din också. Ta priesten först då. Upplant eller någonting. Har inte skaffat flying, kan han inte springa där? Stanna honom! Jag använder den på priest, eller paladin. I'm out of reach. Ah, han... dismounta. Han blir dazed av. Jag har igång. Du stannar upp, är du snäll. That ability isn't ready yet. I need a target. Så. Tju, tju. Var du färdig med demonic essence? Nej. Det har man aldrig. Det är helt sjukt. Fyra har jag. Hellfire Death Squad detta alltså. Jag var tvungen att få mig kapp. Niklas och käften. Vad ska man göra när de flyr ifrån när man vill PvP? En stackars Death Knight också. Han lyckades få upp sitt mount. Han visste vad som väntade. Jag var inte i range för att dra Hammer of Justice. Aspect of the Viper. Men det är en tradig också. Fan vad det gör säkert att döda mobs. Nej just fan. Vill jag ha mana. Satt han sig själv i trubbel där inne. Men du har det typ. Nej det har jag inte. Slår så jävla hårt. Är det PvP? Ja. Jag kommer att blästa dem. Du kommer inte att blästa dem, du kommer ju att ganka dem. Ja. Det är från här alltså. Det är vänligt ju. Så. Hej då, Koffe. Hallå. Hallå, hallå. Du, var tar du vägen? Va? Var var du någonstans? Skit du det? Ja. Oj. Jag hade annat för mig. Ja, du hade någon rolig att snacka med, märker jag ju. Va? Ja, du hade någon rolig att snacka med, märker jag ju direkt. Varför är jag så jävla lågt sånt här? Hallå? Hej. Så, nu har jag en. Gör ni demonic essence nu? Ja. Det var säkert skit detta nu. Ja men för helvete. Håller ni på med Demonic Essence? Ja. Ja okej. Okay. Har du gjort dem? Nej, jag är på den. Vilka är det, de jävla krukorna eller? Krukor? Det är demoner och deras essenser, Theo. Alltså the big ones? Mm. Hallå ja, där är du ju. Alltså de fede, stora fede. Han är en riktigt stor fede, han ska du döda 5 gånger. Ja, fuck you. Han är den stora eliten som går här till. Ja, ska vi plocka? Han ska du ta. Eller de små, Dreghood. Ja, du ska dra Dreghooden så får du quest item. De som ser ut som han stora eliten fast de är mindre. De är döda ju. Ja. Det är rätt. Och vad gör man med det gemensamma tränkaul? Ja, är det helt enkelt. Nu när det är döda. Det är därför alla är döda. Helten är mina, Theo. Ja, ja, det är mina helten. Just det. Men här står det är quest man ska kunna ta här borta. Yes. Har ni tagit alla dem? Ja. Kan ni köra dem då? Men vi har redan gjort dem ju. Du var ju, du stack ju ifrån i 45 minuter. Pratade med Shaggam och kollega så då missade du vad vi gjorde ju.
Ja, oh, i helvete. Nu är jag klar i Hellfire Peninsula. Nej, man ska men va? Men Skybridge också. Jag snackar med en av dem nu. Vad fan händer nu då? Du får väl läsa vad fan han säger. Kan vi inte gå runt och hålla dig i kuken? Ja, men du kan inte tvinga mig att både läsa och förstå. Ja, då har vi questet, så det är ju bara att titta. Det är så jävla lätt, så ska jag bara flyga runt i den jävla byn. Får du ge dig? Big Floppy? Nej, du. Du den ger jag inte på, den lätte. Du lär om ett Big Floppy. Eller vilken pålle jag fick. A Blue Drake. Twilight. Hur mycket guld har du, Hampe? 400. Va? Du har redan bränt upp allt du köpt av Emil. Oh, det var länge sedan. Ja, men han har ju fan Epic Flying. Det är inte så konstigt. Ja, där går 5 och sen 1. Det är för Cold Weather Flying. Man kanske kan... Jag har snackat med en jävel här. Är det så att man kan skippa Sangamarsch? Ja, du kan gå tråkiga direkt. Han får komma hjälp. Gör den sista där uppe, Tim, eller? Ja, vi gör den. Sen ska jag glägga mig. Yeah. Ska du glägga dig? Jag har druckit ett par nöd. Glägga. Ett par nöd? Mm. Ingen GT? Well. Nej, jag hade ingen tonic. Det var problemet. Ja, oh, ja. Vatten. Ja, man kan alltid blanda det med typ så loka citron, det har jag gjort en gång. Nej, jag vill inte. Det var inte alls gott. Nej, precis. Om man har blivit så jävla hög lever, det är snart 65 ju. Ja, oh, ja. Så jävla rested har du varit. Jag blev 66 när jag lämnade in detta och... Fan vad jag har att ta igen. Naggran hade varit mysigt, alltså det är massa sådana... Mm. Du ska vara en jägare-quest, åh. Oh. Men vad sa du? Du var snart level 66. Mm. 65 är jag snart. Jag 65? Är... Ja, men vad fan, då drar vi ju direkt till Naggran, du. Och sen så dingar vi 68 i Naggran och sen så skiter vi detta och så drar vi Northrend direkt. 68. Måste börja göra det, eller gör du det? Ja, jag gör det. Va? Ni skulle ju göra Ring of Blood, ju. Ja, så alltså vi drar i Naggran och sen så dingar vi 68 och sen skiter vi i det, drar Northrend. Åh, nu tar vi 2 stycken. Det är det enda rätta. Ampe, kommer döda dem? Jag ska döda en deka. Jag har dåligt med mana, Ampe. Jag ska döda en demon hunter. Hjälp mig! Jag bara en Demon Hunter. Va? Death Knight. Finns inga Demon Hunters i den här expansionen. Death Knight. Vad är det då? Mm-hmm. Va? Här ute till... Måste jag göra nu också? Höger på kartan. Nej, det tror jag inte, för det kommer en här. Till höger på kartan. Jag är i det här området. Vad är det? Tjena! Jag löser det själv, jag ska fria honom här nu. Och sen ska jag fria en kille här framme, han här. Island. Hej då. Sen är den här borta. Döda han här. Det lät som en alldeles strålande plan, Theo. Och Niklas, eller hur? Att vi drar till Naggrand. Det är de här ganska få instanserna som gör... Jävla mycket XP, alltså. Ja. Det är ju lite tråkigt att man inte ska vara i allihopa, ju. Tack, Niklas. Jag har plockat upp så jävla många. Jag uppskattar dig jättemycket i mitt liv. Ja. Du är den bästa Niklas jag känner. Jag förstår att jag är in combat. Hilsa. Haha. Tack. Jag fick 21 XP. Jag behöver en sån essence till. Sen ska jag fria någon här inne bara i detta stora hus. Nej, en snubbe här. Förlora krit. Få hit. Ja. Förlora armor.
Ja, ah, jobbig avväg. Ah, ja. Jag fick ingenting av den. Komma. Jag ska bara komma och combat med dem. Så ja. Nu ska jag flyga in och ställa mig. Ah, ja, nej, en, här en. Ah. Stäng av. Kings. Tack. Så nu är jag färdig. Hej. Tack. Hallå? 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 Ja, men hej! Ja, men Niklas! Pratar du i telefonen? Ja, jag står på pendelstationen i en kvart här. Oj, jävla king. Det är ni som är kingar som bara levlar. Ja, och lägger planer. Ja, vilka planer också. Nu ska jag döda han eliten här, Hampe. Han här, Azeroth. Ja, men då är det planen. Då ska jag ge upp alla quests som jag har. Sangamars. Men först vem ska jag tacka till alla som har tagit. Vilken level är du, Niklas? Ja, tack så jättemycket, grabbar. Pågar. Jag stänger av streamen här nu allihopa. Tack för att ni tittar. Glöm inte att gilla på det här. Hej då på er. Tack för allt. Tack och hej.